Jag är nu 60 år och har fiskat sedan tidiga barnaår. Någon gång i tonåren började jag sedan flugfiska och fortsatt med det sedan dess utan att för den skulle bli någon nörd. Det finns ju så mycket annat roligt att göra när man är ute i naturen. Bara naturupplevelsen i sig brukar göra turen lyckad, oavsett sedan hur fisken nappar. Jag hade hört talas om Sandåslandet och min kusin Hans ville gärna åka dit. I tidigare fiskeplanerandet var området norr om Kiruna med på önskelistan, men det blev då andra resmål. Nu var det ändå dags. Sandåslandet är otillgängligt och man når det enklast med helikopter. Men nu för tiden känns det ändå lite fel att flyga. Och eftersom vi har friska ben och knappast kan klassas som feta farbröder, så bestämde vi oss för att så långt som möjligt använda egna krafter. Naturupplevelsen blir ju bara så mycket bättre. En liten rackare. Jag tog tåget i Kiruna där Hans plockade upp mig. Han jobbar där med ett hotellbygge, så det var en lämplig mötesplats. Vi skulle in i raketskjutfältet och till en plats som heter Jorkastacka dit han körde oss. Vägen korsade Lainuälv och det skulle vara vårt slutmål. Logistiken med startplats och slutmål löste vi med hjälp av cykel. Det var han som fick cykla. Medan jag väntade några timmar i Pulsö i Järve som var turens startplats. Under de timmarna fick jag en rejäl förvarning av mängden knott och mygg som väntade. Vi vandrade från Pulsö i Järve upp till en jock som heter Tavaetno. Sträckan på 25 km är kanske inte så lång, men båt och fiskeutrustning väger en hel del extra. Det blev en tuff utmaning för en gammal gubbe. Höjdpunkten blev att paddla och fiska oss ner de cirka 70 km till bilen i Jorkastacka. Tavaetno gick efter ett tag över i Lainuälv, som också var en upplevelse både färdmässigt och fiskemässigt. Ja. På gång. Nu går vi våra första kilometer mot Tavaetno. Följa en sån här liten renskötarled även som har kört fyrhjuling och motocrosscyklar på. Bra jobbat, Hasse. Bra jobbat, Kuna. Jonassons kämpade. Ja, kusinerna. Började från Mjöträsk. Ja. Nu är framme vid Tavaetno. Fin fors ser det ut att vara här nere. Slår läger här i natt. Vi märkte ganska snart att vi inte var ensamma vid forsen. Och efter den tuffa vandringen kändes det inte så kul att behöva trängas. Inget ont om helikopterfiskare. Men vi drog ner sjöns en bit med våra packrafts. Då fick vi prova dem också. Någon kilometer nerströms hittade vi en perfekt lägerplats. Det fanns också gott om fiskeplatser. Först var det mest småfisk och vi fick leta efter de lite större. Efter några försök med superpuppa satt jag på en klinkhammer. Den och dess kompisar fick sedan sitta på resten av tiden. Även Hans fick en sån av fiskarna. Kom igen nu, Hasse. Nu vill jag att du drar monsterharren här.
fisken måste gå. Det är liksom så blandat, det är riktigt smått, samtidigt som det finns de här 45-50 cm harrarna här då. Ja, nu fick vi på en här. Ja, hej och hå. Den här är också fin. Jag tror att det var bra. Jag undrar om han har varit idag eller om han har varit idag. Så, ja. I området fick man bara spara en fisk per person och dag. Det räckte alldeles utmärkt till en måltid. Gott, gott, gott. Färskt harr. Foliestekt harr. Potatismos. Aj, aj, aj. Och det är ju inte så lätt att hitta en grillplats här. Lite ved. Inte helt, inte snor enkelt. Lägerplatsen och fisket var perfekt, men vi hade lång väg att paddla och behövde dra vidare på äventyret. Snart är lunchpaus. Ja. Tagit upp dem på en sanddyna här. Alldeles nere för där. Harry Jocke flyter ihop med Tava 1 och då. Egentligen där vi slog läger. Det var, det kanske, ja, det är några fors som är nedanför där. Men det är ju ungefär där folk är uppåt. Det var helt tomt på folk som där. Det är praktiskt att ha kartan så här. Följa hela tiden om man hittar en forsbeskrivning också för att tabba ett nu. Det var så roligt att paddla. Så helt plötsligt var vi ute i Lainjoälv. Det var ett större vatten. Vi började tänka på fiske igen. Vid en lämplig harrstryka slog vi läger. Och fortfarande var fisket jättebra.
kanske blir sista kvällen på den här turen ute i naturen. Det lär väl bli det. Köra på imorgon. Ja. Men det blir säkert en härlig tur imorgon också. Ja. Så var det då dags för den sista etappen. Det var några forsar kvar, men också en hel del lugnvatten. Alla väder har vi haft också. Strålande sol med 25 grader till det här då. Jag föredrar regn på den här sträckan istället för motvind. Och kommer då bron till Viorka, stackar, där vi har bilen. Turen är snart klar.